Hej och välkomna till den digitala arkeologidagen 2020. Vi befinner oss ungefär 3 km norr om byn Martjärn i Malå kommun och 700 meter söder om bron som går över Skellefteälven. Vi ska titta på lite fornlämningar här inne i skogen. Så vi ska gå en sväng. Häng med! Nu har jag kommit fram till kanten av sjön som är bredvid den här boplatsen. Och där borta ser jag en skylt. Vi ska gå till den. Ja, nu står vi vid skylten här vid boplatsvallen. Ni kan läsa lite grann på skylten då ni är här. Men vi ska gå lite närmare och titta på den i närdetalj. Ja, det här är alltså en boplatsvall som hittades 2002 i en inventering som kallas skog- och historieinventering. Den här boplatsvallen bedöms vara mellan 4 och 6 000 år gammal. Det finns boplatsvallar ganska mycket av i norra Sverige. I Norrbotten och i Västerbotten bedöms de vara mellan, ja, de kan vara uppåt 7 000 år gamla och yngre ner till, ja, de yngsta till och med järnålder, men de flesta som är av den lite större storleken anses vara från yngre stenålder, och den här är en god gissning är att den är mellan 4 och 6 tusen år gammal. Okej, nere i boplatsvallens botten, på bottenplan, så det här är en väldigt stor boplatsvall. Den är yttermåtten är 35 gånger 22 meter på vallens utsida. Och innermåtten är, ja, 16 gånger 8 meter är det beskrivet som. Och det innebär att den här boytan på den här är nästan 128 kvadratmeter. Och det är jättestort. De boplatsvallar som är störst i övrigt i Norrbotten och Västerbotten, de är ungefär hälften så stora. Så att det här är en jättestor boplatsvall. Och det gör att konstruktionen på taket på den här måste ha varit väldigt stabil för att hålla snömassorna uppe. Det här har ju varit en vinterbostad. Det är därför man har grävt ner den i marken. För att få lite extra jordvärme och lite skydd. Isolationsskydd mot snön genom vallarna på sidan om. Och vallarna, de har inte varit så här sluttande som de är idag, utan de har förmodligen hållits uppe av en timmerkant. Det har man sett på andra boplatsvallar när man har grävt dem, att man hittar spår efter timmer som har ruttnat bort och försvunnit. Och då har man förmodligen lagt timmerstockar på insidan av vallarna på det här sättet. Flera timmerstockar ovanpå varann för att hålla jordmassorna ute på plats. Och sen har man förmodligen haft snedställda stockar som har legat ovanpå timret på det här viset. Så att man har fått en takkonstruktion som har varit ett tak med en ås på, där man har bundit ihop stockarna med varandra. Och sen har man klätt det hela med nävertäckning för att få det hela vattentätt. Förmodligen har man lagt torv ovanpå också. Och i och med att den här huskonstruktionen, ska man mer att kalla det för ett hus än ett tält. Det är så pass stort så att det här är liksom ett riktigt hus, så att säga. Så innebär att taket blir så väldigt stort. Och ska det taket klara snötyngden så måste det vara väldigt kraftigt byggt. Så att någonstans mitt i så bör det ha funnits tak där. Någon form av bärande stolpar som har hållit upp taket också när snön har varit som tyngst.
i botten på golvplanet så hittade arkeologerna som först hittade den här platsen med hjälp av jordsonder så kunde de känna två stycken skärvstenskoncentrationer. Och skärvsten, det indikerar att man har eldat på platsen. Så att det är förmodligen två stycken härdar som har varit i golvplanet. Eldstäder helt enkelt. Så att man har haft två eldar för att värma bostaden. I övrigt så har man hittat lite kvarts på boplatsvallen runt själva huskonstruktionen. Och man har även hittat rödockra som användes för att färga saker. Och sen har man hittat något som kan vara en slipsten för att slipa sten. Och det skulle kunna vara för att slipa skiffer till exempel. Nu är det inte hittat skiffer någonstans här, men det finns mycket kvar under marken som vi inte har fått se heller. Det här är inte alls grävt, utan det här är bara sondat med jordsonder och man har sett med ögonen vad som har legat synligt i skadade markytor så att säga. Ja, vad levde man då av här? De som bodde i den här boplatsvallen, i den här huskonstruktionen. Vid den här tiden, slutet på stenåldern, så var älgen det största och viktigaste villebrådet. Så att man jagade älg, man fiskade. Skellefteälven ligger alldeles intill här. Det finns möjligheter att jaga småvilt och säkert fågel också. Och sen förstås så samlade man ju bär och annat ätbart från växtriket. Och det stora var förmodligen att man samlade innerbark från tall för att rosta. Innerbark från tall är väldigt C-vitaminrikt, så att det kan vara en del av dieten. Men som sagt, älgen är det stora och viktiga villebrådet. Så att, och det råkar finnas ett par fångstgropar i närheten av den här boplatsvallen. Så vi ska ta och gå dit och titta. Nu står jag i botten av en fångstgrop. Man ser kanterna på den här. Den här är ungefär 80 cm djup. 80 cm, kanske 1 meter djup. Och fångstgropar användes, man används i 6000 år från ungefär 6000 år och fram till 1864 då de förbjöds i lag. Den här fångstgropen är förmodligen inte av samma ålder som boplatsvallen och boplatsen intill, för att det är svårt att jaga älg om man skrämmer bort dem från fångstgroparna också, så att de är nog inte samtida. Fångstgropsystem, man grävde flera gropar på en rad mellan två hinder i naturen som gjorde att älgarna var tvungna att gå just i det här området. Och det kunde vara hinder i naturen, kunde vara en sjö på ena sidan eller två sjöar som gjorde att älgarna var tvungna att gå just på näset mellan sjöarna. Och ville man leda dem extra bra mot fångstgroparna så kunde man bygga stängsel emellan groparna också. Och så täckte man över groparna med grenar och kvistar så att de inte syntes. Och så trampade älgen ner och föll ner i de här groparna. Och i botten på gropen så var det en sparklåda av trä som älgens hovar, klövar, fastnade i, så att den kunde liksom inte få loss benen i sidled och ta sig upp ur gropen på egen hand. Så den blev kvar levande där tills det kom någon människa och kunde plocka upp den och göra mat av den. Att det var så fångstgroparna fungerade. Det här är en skärvsten. Den kommer säkert från en eldstad, så att
Den har spruckit sönder av hettan när man har eldat. Och det här är sånt som man hittar i boplatsmaterial. Och det är ju en boplats kring boplatsvallen som människor har jobbat och håller till på. Man kan hitta sånt där i strandkanten. Nu är det här är en sten som man får inte ta med sig någonting från en boplats, för att det här är skyddat av kulturminneslagen. Så att allting som är på en boplats måste lämnas kvar. Och så får man inte skräpa ner förstås, men det hoppas jag alla vet om redan. Nu står vi bredvid en ganska sentida lämning, en tjärdal. Och tjära var väldigt viktigt. Det blev en stor exportvara på 1600-1700-talet. Och under 1800-talet, det var då man gjorde som mest trätjära, brände trätjära. Så att det här var en del av en stor exportgrej. Sen behövdes det i alla gårdar också. Trätjära användes för att impregnera trä. Så att det var viktigt för allt trä som skulle bevaras. Och i skeppsindustrin var det jätteviktigt med träfartygen att ha tjära som man kunde impregnera skeppen med. Och man gjorde även bäck av tjäran som man kunde impregnera tågen med, alltså själva repen i skeppsryggen. Så att det var väldigt viktigt det här. Men som sagt, det här är en ganska sentida 1700-1800-talet, och den här är förmodligen 1800-1900-talet med tanke på att det fortfarande finns kvar trävirke i den. Det här är botten på Kärdalen, den här är ju tömd. Och man fyllde den med finkluven furuved och gjorde en ganska stor hög. Och sen täckte man över det med vitmossa och jord för att det inte skulle brinna ut helt och hållet i syre, alltså i luften. Tanken var att det skulle vara en syrefri förbränning för att få fram tjära. Och då tände man eld på det hela underifrån och så fick det liksom brinna utan syretillförsel. Och så rann då tjäran ut i tjärännan som är nere i backen här. Så det var så det fungerade. Det finns fortfarande människor som bränner tjära idag på det här viset. Ja, nu har vi gått omkring här i området och tittat på fornlämningar och lite annat. Och det här blev ju en digital arkeologidag på grund av pandemiläget. Men nästa år så hoppas vi att det ska bli en riktig arkeologidag där ni alla kan vara med och gå omkring här i naturen tillsammans med mig och mina kollegor då, som kommer att vara med då också. Så jag säger tack för mig, så hoppas att vi ses nästa år. Mm.